When I walk on by, girls be look like cool sheets fly. I pimp to the beat, walking on the street in my new left free gear. This is how I roll, animal print pants out of control. It's a red fool with a big afro, and just like Bruce Lee, I got the glow. Oh, oh, girl, look at that body. Oh, oh, girl, look at that body. Oh, oh, girl, look at that body. I work out. When I walk in the spot, and this is what you see. Everybody stops to staring at me. I got passion in my pants, and I ain't afraid to shine, shine, shine. Yeah, I'm sexy and I know it. Yeah, I'm sexy and I know it. Yeah, I'm sexy and I know it. Ooh, I'm sexy and I know it. So wiggle, wiggle, wiggle. Varsågod, juryn! Kristian, vad säger du? Superhärligt, Ellie. Och du ska verkligen ha en eloge. Du har verkligen fått ihop din röst på ett fantastiskt sätt. Du har fått in alla de här feminina kvaliteterna i din klang. Men ändå behållt den här fina, mustiga botten. Inte lätt, men har du verkligen... Och sen är du har ett showmanship. Ja, showwomanship. Tack! Ja, det svänger om framträdandet. Ja, det gör så pass mycket så att Bagge får feeling. Det händer inte alltid. Det är ett väldigt gott tecken när Bagge får feeling. Jag älskar min feeling. Ja. Det gör jag. Även fast jag har konstig lingo. Ja. Nej, men Ellie, jag tycker att det är smart av dig, låtvalet. Och du är väldigt proffsig. Jag gillar din röst. Mm. Ja. Får jag? Jag trodde inte att jag skulle känna mig så tagen på säng, vad heter det, chockad och allt vad det kan vara. För att, och nu ser jag tydlighet. Du har ju cheeky irony och ironin. Och, jag har inte sett det tidigare. Du har varit så himla allvarlig och... haft den här pretensionen. Ja. Jag har varit så inställd på den så jag sa nu ska det vara Nina Simone, det ska vara så jag sexigare något. Jag bara vad fan? Ja, men det får komma en annan gång. Ja, jag vet, och jag tänkte så här, det här var ju skitkul för jag ville ha dig i höst och vinter, det ska du veta att jag vill ha. Men kör nu Nina Simone, var trygg här nu, men gambling, fan vad intressant. Det är rätt version av låten. Ja, det är smart. Ja, det är det. Ja. Det är mycket spännande. Ja. Fan vad lurig du är. Jag är bara superkär. Jag tycker du är så sjukt bra. Och det är så kul med den här blueskänslan. Du kommer in, du bjuder på dig själv. Det går från vanlig röst, stark röst upp till falsett. Och även om du kanske är lite utan vattendelare. Men jag är på din sida av den delen av vattnet som verkligen hejar på dig. Så är det bara. Alltså, det känns lite grann som att vi har två tjejer här i den här duellen som faktiskt inte alls skulle duellera mot varandra. Jag måste säga att jag har sett någonting helt nytt. Ni skulle suttit på andra sidan. Jag gillar också att ni beter som golfspelare gör, du vet, när man bara säger låt bäste man vinna, det är ingen boxningsmatch så, utan de gratulerar varandra. Ja, fint. Golfare, helt rätt.